och varmt välkomna till kettlebellpass. Nu har vi den. En kettlebell. Vi kör ju lite olika längder på det här passet. Så att de går ju liksom runt i varv. Så du kan ju välja att köra ungefär 20 minuter. Och då kör du ett varv. Och sen kan du fortsätta så det blir ungefär 30, 40, 50 eller 60 minuters träning. Så efter varje varv så kan du besluta dig för om du vill köra ännu ett varv. Eller om du säger tack och hej, stopp och hej. Och avslutar träningen. Det gör du precis som du vill. Vi har 8 övningar. Och varje övning kör vi i 45 sekunder. Och sen är det 15 sekunders paus mellan övningarna. När vi har kört de här 8 så räknas det som varv 1. Då avrundar vi varvet med en lite mer högintensiv, pulshöjande övning. Och sen får ni en minuts återhämtning innan vi går på nästa varv. När vi kommer till kettlebell, vi har en övning som är en svingövning. Jag har valt att inte göra en full sving utan vi kör en rysk sving som är en halv sving framåt. Jag brukar försöka att köra utomhus. Kan du inte köra utomhus för att du kör det här på vintern eller liknande, så tänk på när du är inomhus att inte ha några barn i närheten, inte ha några ömtåliga möblemang eller tv-apparater eller skärmar i närheten ifall om att du skulle tappa greppet och kettlebellen försvinner iväg. Så träna säkert blir extra viktigt just i den övningen och när vi kör med tunga vikter. På om du är nybörjare eller inte så finns det alltså olika anledningar till att hitta din vikt. Dels så ska du inte ha så tungt så du inte kan utföra övningarna tekniskt korrekt. Men du ska även tänka på då att den ska vara tung nog för att du ska få effekt av din träning. Så ni får gärna skriva till mig om ni har funderingar kring vikt och sådär beroende på var i träningen ni befinner er. Men nu ska jag inte snacka mer. Nu ska vi köra igång och vi ska börja med att värma upp. Och uppvärmningsövning nummer 1. Tar vi ut armarna i sidorna och så jobbar vi med armcirklar. Känner man att man vill lägga på lite jogg så går det jättebra att studsa runt på stället. Men armarna ska vara sträckta, spända och vi ska flexa upp händerna så vi har handflatorna utåt sidorna. Och det gör att vi spänner alltså hela armen upp till axelpartiet. Försök att tänka på att ni inte drar upp axlarna till öronen utan att ni släpper ner dem. Ju större ringar, desto, ja jag vet inte, mer puls kanske. Men ni kan även köra smått om ni vill det. Det spelar ingen roll, gör det som känns bekvämt. Det viktigaste är att vi snurrar i alla fall. Jag vet inte vad jag skulle ha sagt med det där med stora ringar. Ja, lite mer mjölksyra blir det i alla fall till slut, om vi hinner komma så långt. Nu är det ju som sagt bara uppvärmning. Vi kör lite till. Så har vi 2 uppvärmningsövningar kvar därefter. Kom ihåg, vill ni jogga på stället så rör på fötterna. Ni kan även gå på stället om ni känner för det. Lite koordinationskrävande. Vi kör 4, 3, 2, 1. Snyggt jobbat. Vi ska göra en good morning som vi sedan kommer att göra till ett marklyft med kettlebell. Så vi sätter armarna i kors framför oss. Så ska vi fälla i höften så börjar man sätta händerna här och så fäll framåt. Samma sak. Fäll framåt, rumpan bak och fäll. Så vi ska alltså inte böja på benen något märkbart. Vi ska dra i baksidan. När vi kommer upp här så kan vi knipa till med rumpan. Så överkroppen är rak, spänner magen så ni inte tappar överdelen, så ni inte faller framåt. Utan tänk på rakt, rakt och fäll. 90 grader här. Sträck på baksidan. Blicken följer med rörelsen. Så ni behöver alltså inte stå så här och titta framåt. Utan låt den bara följa med. Neutral nacke. Vi kör några till. Snyggt. 4 till. 4. 3. 2. Sista. Bra jobbat. Sista övningen. Då ska vi göra ett knäböj och rotera över kroppen.
Så vi ska stå höftbrett isär, komma ner, ut med bröstet, här, rotation, tillbaka, där, andra sidan, rotera. Så då får vi även en liten uppvärmning av vår rygg. Överlag väldigt svårt att prata när man vrider överkroppen. Så flow, ner, vrid, ner, vrid. Tappa inte överkroppen. Vi tänker snöret. Kör fyra till. Fyra. Tre. Två. Och sista. Och kommer tillbaka. Skaka loss. Nu kör vi. Nu är vi redo. Vi ska börja med ett marklyft. Vi plockar upp vår kettlebell. Ställer oss höftbrett isär. Blicken framåt ihop med skulderbladen. Kommer ner precis som good mornings i uppvärmningen. Så fäller vi i höften. Så låt inte kettlebellen hänga här. Spänn magen. Aktivera skulderbladen. Och jobba här. Vi ska dra i baksida lår. Vi kör så raka marklyft. Benen är raka. I ett klassiskt marklyft så böjer man på dem. Men vi har så ett rakt. Vill ni böja knäna så gör det pyttelite bara. Ni behöver inte översträcka dem utan hellre lite, lite böjt. Över kroppen. Bak med axlarna. Pressa upp skulderbladen. Härligt. Lyft, lägger vi oss ner på ryggen, sätter vår kettlebell nere på magen så vi får spänna till så att den sitter stabilt. Vi håller ordentligt i den här. Och så kommer vi upp och kommer ner. Pressar upp knipp med rumpan och kom ner. Håll emot på tillbaka vägen. Upp. Press. Man kan även lägga kettlebellen ner om man tycker det är mer bekvämt. Håll i den ordentligt bara så den inte kasar upp på bröstet. Så det är alltså lite smaksak hur man vill hålla det. Jag ska ligga stabilt nere på höftpartiet i vilket fall. Håll i den stadigt. Kom upp. Tryck till. Kom ner långsamt. Bra. Sista. Yes. Upp och kör en rysk swing och vi kör båda händerna och det är en halv swing så vi har full kontroll på hur vi ska hålla. Vi svingar den här, kommer upp, skjuter fram höften, bak med rumpan, låt den hänga i armarna men håll ordentligt. Så, skjut fram höften. Det här är alltså ingen armövning utan det är benen som explosivt skjuter fram höften och får upp kettlebellen. Pulshöjande övning. Grym övning. Så bak med rumpan, kettlebellen mellan benen som kommer bak. Skjut fram. Här får man ha ganska tungt för att man ska få lite teknik och effekt. Bra jobbat. Pressa ihop. Kommer vi ner på rygg. Håller i den så att bollen liksom är jämnt fördelad så ni inte håller den på ett snett sätt. Kommer upp, pressar upp. Kommer ner. Innan den landar på bröstet pressar vi upp igen. Så det viktigaste är alltså att ni håller kulan i mitten. Så ni inte har kulan åt höger eller vänster för då blir det snedbelastning.
Så beroende på handtag så hitta ett bra sätt att hålla den på. Kan jag hålla den uppåt. Det viktigaste är att ni håller den stabilt och i balans fördelat mellan armarna. En bröstövning. Jättebra, kommer vi ner också. Snyggt! En snatch som vi ska göra nu, en kettlebell snatch, är en liten teknisk svår övning. Vi ska göra den lite enklare, så vi ska komma ner här, böj på benen, kommer upp, trycker upp den här, kommer ner, byter hand, kommer upp, byt, släpp ner. Snatcha upp med höften, skjut fram höften, samma princip som i många andra övningar. Och sen får vi rotera den. Så vi kommer med kettlebellen kommer på baksidan där, bakåt. Upp. När ni kommer ner här, ut med bröstet. Upp. Svårare varianter om man vill är att man byter på vägen ner. Så ni byter hand redan här på vägen ner. Dock. Om man är van. Så där. Snyggt. Nästa övning är en övning som heter joystick. Så vi ska ta upp och hålla kettlebellen här med kulan uppåt. Funkar det inte så håll med kulan neråt beroende på vad ni har för kettlebell. Kom ner här. Kommer åt sidan. Och andra sidan. Lite en core-övning. Men ni får även lite armar på köpet. Så ju rakare armar ni har framför er desto tyngre blir det. Rotera. Ju närmare kroppen ni är, desto lättare blir det. Spänn magen oavsett vilken nivå ni väljer. Det är överkroppen som roterar. Benen är kvar på samma ställe. Spänn magen. Ja, där var det slut. Bra. Extra matfokus i det här passet. Vi ska göra liknande som joysticken. Vi ska sitta ner istället. Håller på samma sätt. Kommer bak. Kommer ner i sidan. Och här. Så vi gör alltså en liten förlängning av föregående övning fast på ett annat sätt. Så, ni kan toucha ner kettlebellen i mattan för att markera att ni är på sidan där ni ska vända. Vill ni ha det lite tyngre? Så tar ni upp fötterna och sitter i båten. Ni känner att det blir också ganska bra träning för armarna. När vi för vikten så här fram och tillbaka. Luta er tillbaka. Blir det för tungt, kom upp. Blir det ännu mer för tungt, kör utan vikten. Bara sätt den och kör samma sak med armarna resten av övningen. Där var vi klara. Vi börjar med att lägga oss ner på magen och så placerar vi kettlebellen framför oss. Ganska långt. När ni ligger ner så ska ni precis kunna toucha den med fingrarna. Vi ska stå i plankan och så ska vi toucha på kettlebellen framför oss. Så vi gör oss redo. Vi ställer oss här på knä eller på tå och så sträcker vi fram armen.
Den armen som ni står på får ni pressa ner i mattan. Det ska inte bli att ni hamnar på sidan här, utan ni ska ha parallella höfter med underlaget. Sträck fram, toucha. Toucha. Ni kan även hjälpa till med fötterna och pressa ner. Samma fot som ni sträcker fram handen. Pressa ner. Stabilisera kroppen. Spänn magen. Och andas. Andas, andas, andas. Härligt. Lite kvar. Sista, kom igen. Woo! You made my day. You made my day. Oh, day.
We'll be right back.
Use. Now every day, every night, every moment with you.
Jobbat allihopa. Jag hoppas att ni gillade det här passet. Ni har ju önskat mycket kettlebell, så det här satt väl fint, hoppas jag. Glöm nu inte att öva på de övningarna, tekniken, som ni tyckte var lite kluriga, så sitter de till nästa gång. Släng in lite av de övningarna i era vanliga pass och titta på er själv om ni har en spegel. För det är inte fel att se sig själv face to face för att liksom utvärdera sig själv. Och är ni väldigt osäkra om ni har rätt, så självklart så kan ni skicka in videos till mig. Enklast är att göra det via Instagram som privat meddelande, så kan jag absolut hjälpa er att få rätt på tekniken om ni är osäkra. Gå nu och drick vatten. Vill ni stretcha, följ länken i videon. Och så har ni en fantastisk, fantastisk dag eller kväll. Vi hörs snart igen. Snyggt jobbat. Hej då!